Nej, det var så. Hej, jag ska prata podcast. Det är Levi Bech som sitter och berättar och i det så får vi svära några spårningar i sin podcast och jag ska bara minna dig att jag kan sända spårningar in till sända om VS och e-mail som är Vakurleiki.fo så brukar ta höve och sen spårningar in och i det så fara vid och Poddur till det var ju en samtal i studion i det. Og vi får ta som några spårningar som tidigare sendt in och en mellan är till Heldur när du ivast ner tjejkov och så en annan spårning som det vinner är att gå så vidare vid att Kristindómur är den rätta tjejkven. Arn för be sentingen så för att spela 2 brott. Och då hade jag bara chans man ska göra svär men man ska söka det till vi spela. Och fyra så kan man kanske spela till att när det finns svär nog. Och om Kristindómur har passat är så väldigt kristen för att få att jag huxa att kanske är det som passar. Ja? Så jag trots om sån 22 skriver för 1000 år den hände inte för fram. Och så händer det precis det samma. Jag Hetta om mer för att höra om i dagens podcast så lusta från början till ändan. Så det har vi tosa syndrom och Heldur så att ha Levi Bech här i studion till att så har vi liksom 2 personer att prata och vi kan ta oss samman om misstänkna och till oss när vi playa att göra vidare vårt video hemma. Jag håller det är en otroligt stor gåva och signing hemma har vi alltid kunna teacha trubbla spårningar upp och sport och snacka om det och Eisini man inte alltid har haft ett perfekt svar. Så jag glömde att visa dig eller presentera Jan. Hur Jan, du kan lugga fortälja hur du är och vad du gör till dagligt och sånt. Ja, hej, det är Jan. Jag är 16 år och är poddinum och nu så kanske student vid Jörgen. Ja, så det är stort att Jan är ska student ute att transition för student eller så att naturbred. Ja, så det är också att vi visst och jag håller det kunde vara enig om att det passar så det väl vi kristendom alltså serva och visst och jag är så gärna sitter och nickar. Kan du din tankar om det? Är det spännande att tänka att naturbred och att tycka det eller kan det vara avgörande eller hur ser det här? Jag har det otroligt spännande och jag har rätt jag har så för så vitt här projekt för inget ting. Och hur imiska nyheter vi får från snill projekten detta faktan som det här va. De är rätt det är så samma att det passar för det världen i böckerna. Ja, jag har alltid otroligt spännande som Jan säger och jag har själv bara sitt och hukt efter vuxen alltså bara vuxen så jag bara säga god och säga han och i ödlån och så väl att det är skapt och bara gå stick kan vara en fält jag vet det är bara så perfekt och sen där man får ner och i tar minst till chatten där och plomne och sen man för långt väck och hickar för sytterna och faktiskt allt hon går så går samma med tyngdkraften i ödlån att det är fantastiskt. Och sen där det är sövn i halva till otroligt och det nära som man ganska inte ganska snäck och i sövntunneln är akkurat det är vi är sluve och tog ting som är upptäckta tror jag var sövliga. Men det är ganska stas vi får ta oss om i det så det är nog fortsätta att lusta vi. Okej. Så Jan, vi där finns en spårning in till det och det är Hetta. Heldur när han ivast ut i energi och jag hade jag har själv svära för mig att jag har ivast men jag är spänd vid bara om du ivast eller det bara onkel ivast. Det kan se det så här. Jag kan se att jag ivast måste snägg. Och det som är det mest till att det är en tillfärd från ateisten på YouTube. Alltså till för som inte trycker på god. Och jag hade hvis man bara hickar ett tar det tillfälle så tar sätta ganska troliga spårningar. Och jag hade en fil som man ofta gör det att man finner inte svär på hans spårningar.
Och jag hoppas just när jag kommer att ta det tillfälle och då har sett en exponeringar och smash mamma är förröjna att finna svär till dessa spårningar. Ja? Så blir jag just hittat ett tillfälle från kristna YouTuber. Så fann jag att man kan finna svär på dessa troliga spårningarna. Och det som gör det störst mot som tar jag kan det först. Att jag vet han rätt att tryck för henne. Det är att det är mycket att Bibeln hon är anlitat. Det är att vi tar sövligt prägg för att Jesus levde och döje och rös uppfria på. Och att Bibeln är full av visdom och kunniga och hon har profetier och hon är väldigt anlitat. Och han har stått lätt ju först nämligen in att han nästa spårning vi fick nämligen en annan spårning som säger gå så vars till Kristindómur den rätta tryggven. Du vet här är några átrúnaðurin. Och helt över att du ser när det bara vet är att det som gav här vissa var Bibeln. Att Bibeln är sån och att Bibeln är så sövliga väl grundad. Det är alltid fantastiskt. Och det är alltid gott att du det är som oisen att du svärade på den vägen att som du tror ivast och vid att ivast och den som spyr in att du ska veta att jag vet att jag är ivast och de flesta tryckvande hvis det är ärligt så har vi att ivast och det är läge och som jag säger att det är läge spelspårningar men vi måste låta att de rätta stövn efter svärre och inte bara att det är som spyrja och kanske gråpa och akkurat det så vid ivast då vi tar törva finna goda välar låta på upp när finna svär så så vi inte blir vi jag kan gå ivast men när vi faktiskt får svär det är det som vi har bruk för det. Hur du också lite chatt igen i samband med det? Ja, jag kan säga att det är väldigt sunt. Det är väldigt sunt för mig att ivast faktiskt. Jag får sätta mig in i ämne och jag fann svär till de spårningar som är självsätte och till spårningar som undersätter. Så det är, jag vill säga att det är sunt att ivast. Så det är inte ska vi ivast, vi ska bara få svär på spårningar. Nog stått lite att säga det, jag har alltid minns gott att det var en tweet jag gav sin yngre att jag fick att det var spårningar i samband med att det var tryggvande och det var särskilt Facebook alltid, eller det var som sociala medier. Och jag minns gott att det var något att jag som spurt och jag brukade så mycket orska på att svära och ta i bevisste inte torrt. Men jag lärde att skjulen när jag tatuerna att jag fick svär och jag fann svär till alla spårningar som jag hade. Det var det som överraskade mig mest. Och huxades ni att, som du säger, att ångtid man själva spårningar och det är gott att få en viss och ångtid är det under som har spårningar och det är så att finna svär och Eisini om det är inte alltid man får liksom brött huxarna till öron och det är som svär att höra spårningar men det är så gott och så tryggande för en själv som tryggande att finna svär och som du också lite trätt. Jag har alltid just nät ofta så att det ser ut som att det är en samtal med te och en annan person det är bara till beiggi som tosa. Så är det ofta öliga andra folk runt om som lustrar. Och jag huxar just nu första passbröd för 15. Jag kände nej, håll inte Herren Kristus gör som tycker jag. Och jag alltid till röjer av varje tecken för ögonen för jord. Och kräver tecken till rockska för vännerna som vi tycker ner. Tog vi spek för och ött. Så efter jag folk spyrja så har jag vidare till röjer att redan svär. Jag har läst något gott som du säger vi spek för det och jag har så upplevt att det är bara så heldig att man kommer sitta i någon buss någon eller prata med någon och att spela att vi kan göra det fritiden och så ser man kanske många möten eller ett annat. Eller att det lägger sig mest till att du har en luststil som är övervise och man får möjlighet att berätta dem man tyckande och tal det att man bäst och höv någon har varit bara att dolt det som är var men också en lustigt ta i mun och bara hörs det som te att säga och så att slappa lagt ett trätt eller som usback för det eller att vet att det är som det inte för ett hashtag men det är som lustigt ta i mun och svära som är spyrjande och förviten och det som visens back för den där röna att visa det i kärleka och
Och vi till röjer som du säger först och främst och så att geva svär respekt för det och så det är väl klart att testa aktivt så ta ofta för att lucka av. Så vad som du när rattle att man kanske tosa vi andra som inte tycker man det. Är det något går dra som man kan göra det. Ja, jag husker att det är en som säger att det är skeptisk. Men det är ju väldigt inte skeptiska. Alltså de har sina fördomar. Så snart de har de vill ju ha att detta ska passa. Och så väljer de till känna mig en massa kvällta. Så till att ta folk välja söka och vilja vita. Så är det så lätt att det tosa vi till. Så där kan du så visa dem om bibeln och känna mig. Ge dem så tunga argumenter och få du tror. Men så är det som ser sig vara skeptiska, men det är väldigt att locka. Och då alltid är man chans man ska ge svär, men man ska söka till att det blir vi spela. Och för det så kan man kanske spela till att när det finns svär nog. Och om kristendomen här passar, är det så väldigt kristen för att få att det också att kanske är det som passar. Ja? Jag har aldrig känt så ordentligt gott som du säger att det är som vi är sin mittlen och vita är folk ärliga, är det sökande eller är det liksom eller vill jag det liksom bara ha tjackorande. Och att du snackar sin drömmar till att Bibeln är sann. Och ofta ser vi att Bibeln är sannolikt eller allt orgods är sannolikt eller är rätt och är sannolikt. Och jag har alltid också det så ganska man vet ju att det mest till men jag också att sannolikt alltså när också en sannolikt så är det som passar man måste säga. Och hvis Bibeln säger så att det som passar. Såna hon väl måste vara sån och passa alltså kunna checklast 100%. Och vill du bara veta att Bibeln kan liksom checklast 100%. Kan alltså passa till som stämmer väl vi väl kan. Vad du nämnde sin som serverly check och så kan så jag ska berätta lite mer om det. Ja, jag hade really avhört att Bibeln har präglat faktiskt själva. 17:10-16 här kände att öll skriften är så gott. Och nyttig lite lärdom till samförd, till rättläggning, till uppfostran i rättvis. Och jag hade just nu suttit till att Bibeln är inte så god och till betammaten att de präglar sig själva. Men de är väl som 22. Och som 22 här sänder vers 16 sänder till hundar stannar runt om mig. Inner ändå i hovatel slår ring om mig, tar det stund med jag händer med fötter. Och efter som 22 skriver David och till skriva en tusenår av en Jesus var fötter och en Jesus var krossfäster och krossfästning var sin uppfunta. Så det är också avhörst att hon säger att tar det stund med jag händer med fötter. Sådana verser som 22 jag kände att en god min kurs för en framme. Den kurser frälsa min tog att i Europa med hjälp. Och i Matteus 60 evangelien här läser vi att om något tid man röpte Jesus vid Herret Eli lama sabachthani. Det är god min kurs för en framme. Så såg jag att självt om sån 22 skriver för som 1000 år Arden hände inte för fram. Och så händer det precis det samma. Det är gott profeti, ja. Som 22 vers 8-9 ständer det att öll såg med hove, gåva, rista i hötten och säga kasta till Herren, han frälser han begär till honom ta en hos likan takka till hans rätt. Och etter det så vi da i Matteus 22 fra vers 8-4. Her stender det 2 landsmenn var noen krossfester frem i hånden. Annar høyre med inn og annar minstre med inn. Og de som gikk frem vi, spottet av han, rist vi høtten og søtten. 1000 bryter ned i tempelet og bygget det opp etter 3 døgn. Prest til sjølva. Ikke sånne gods, så kom ned av krossen. Lukas 3 ikke sånn røysene, et feltet sted og hukte i et. Øysten raherren spottet av han og søtten. Ånder hever han frelst. Frelser han i sjølva, han Kristus gods hinn utvalgt. Øysten hermenn spottet av han. Fra kom og rett hon etik og søtten. Du konkurrøtene, så frelst til sjølva. Så det er øyelig gående detaljer. Det hender faktisk precis det samme steder. Og er åtte med at vers 19, i sånn 20 steder.
klæði mine byta til mittelsøyn, kyrklen kastet til lut. Og Johannes 23 så, da hermennene nu hadde krossfest Jesus, tog der klæði hans og bytte det i 4 parter. Og inntil kun hermann. Så var ikke kyrklen, men kyrklen har unga seimer, men var voven i øynene fra Jerva at la vei. Så jeg til at Bibelen hun fotle av visdom i kunnuga og sin profetio, som jeg hadde i øynene vekt. Jeg vil lese sånn 22.000 åren Jesus var krossfester, og lese akkurat hva for Hetta, og så jeg til akkurat det som hendte. Og jeg hadde til øynene vekt. Så jag hade över som då säger han att Hetta att Bibeln präkvar sig själv, alltså hon visar själv bara vi hittat Bibeln att hon är sån. Det vill hon säger tusen åren att det händer och visar tusen att hon Hetta hände. Och han också över som då säger att Bibeln bara vi läsa Bibeln så präkvar hon sig själv. Så om vi bara läser Bibeln och granskar henne så kommer vi få fått samföring om att hon är sån, nämligen som du säger, att det är ordentligt. Och så du snackar om Bibeln, jag håller det så avhörvist. Och jag vet att du nämnde att snacka om sövlig prägg. Jag vet att du ganska lyssnar om sövlig prägg. Och jag utanför Bibeln och lyssnar här goda böcker om det så forskjellig til du har att det är om det Eisini. Eitt som jeg ber lesen en bok, så Jim Warner Wellness, da jeg ivast i Heldur om Jesus, om vi tatt og søvde prekk for Jesus. Og han så en detektiver som vidtjer til evne, og det som helt var rød, ja. Det som jeg legger mest til, det er at Jesus, altså, en søvde personer, han levde døye året opp, og vi tar søvde prekk for det. Og der flest og søvfrøyngene tar samt om at Jesus var krossfester, grøven var til, og lærersveinen så han, og at livet ikke tar var forkommet brøkt, tar døye faktisk for sin trygg, va? Så spørningen er bare hvordan du forklarer det. Hvis du ikke tror at god er til, så er det ikke noe opprøsende. Hvordan forklarer du det? Og det som jeg er mest til, det er at Jesus er i sin opp, at han skyldige å forklare. Hun er eneste som sverger ut en spørning, og han styrer mest mening. Som halter kanskje at lærersveiner har bare sett fire seg, men det forklarer ikke hva grøven er til. Og som halter kanskje at det er å ståle kroppen, men troligvis er bare at det var romverger som vart og grøvene, og tar veltrener, og tar miste løyve hvis du ikke klarer å verge. Så det var torre arbeid, og tar dott og øye vel til. Så jeg har alltid at det er øye spennende jeg kan, hvordan man ut fra søv, man kan suttje at Jesus var en søvlig personer, og at han prekvei til at han var god ved at han røs opp for dem deg. Jag hade snarare som du nämnde till att lärsvänner tar döja för att följa Jesus efter och så tog det en film med lektion om det var under kunnu mellan tyskar och jag hade amerikaner och han en tyskare hade blivit till fänga och han var klar att avnokta Hitler och allt det kvar så väldigt bara för berga lövn chassar och jag hade ser och hur länge vi inte välja för att vi bjärga och liv och så läser vi om det så lär sig en Jesus som dog och var faktiskt så etta torturera för eller dog som martyrer för vittna om Jesus för att hålla fast vid att han var god och jag hade cirkeln så mycket att skönhet har varit satt och ingen fer så längt att loja så nek som tar liv eller som att det som var och säger sånt där som var slitna sånt väldigt ekvisligt men det där som tar var väldigt affärjakt någon för att sånt fast vid sina chick och också att ingen ger till utan att det är satt som man säger och vi vet att förstå alla fast vid det och tar var så nekver Eisini och att du läser Eisini med sig 500 vittne och du ska få nekver är ny så än att det är satt.
man kan spyrja att det möjligt att kroppen var stolen och att lärsvannen så alla så fyra och Eisini att 500 egna vittnen och så fyra. Så ja, det är möjligt, men det skiljer gott. Nej. Och som säger det mest logiska är ju att Jesus reser upp och att han han som han säger sig vara. Och tal det nog så. Jag vet nog hur avhållt våra texter ses Lewis, men jag kanske inte har det kan det men kanske vi akkurat tycker om minister så kunde det lägga som vi måste det under i kommentarerna. Och som vi ser tankar gå i blåstyrland och gå så äntligen dela tej vi också. Så det snackas inte om det här att ibland vi läser henne själva kommer vi veta att hon är sån och vi att granska sövliga så kommer vi att veta att hon är sån och det som är allt stort eller god är vi kunde inte rymma undan någon och hvis vi är nokta biblarna så är de stäfest sövliga och hvis vi är nokta sövna så går hit ju voicen och vi finner god atlasan. Jag hade god är så fantastiskt att han har att han sätter sitt fingermärke i atlasan i hemmen och lugga mycket kvar vi färdas så kunde vi köra undan någon. Och det är också god, han är atlasan, han är i ödlån och han pricklar sig själv på alla matter som man kan också säga. Så allt det här är fantastiskt. Och jag också gärna spyrja nu att snacka om det att Bibeln är sån. Vad gör det vi tvitt liv att veta att Bibeln är sån? Det är så avs kan man med och det är faktiskt det är ju min mening. Tror jag att jag vet så snägt kvart jag ska göra och jag har ju också att arbeta 4 och jag har ett ändamål vid min liv som är ju att leva 4 att arbeta 4 just. Och som du säger jag ser att akkurat liv är mening och akkurat god är verklig och han levande och vi kan se att akkurat aldrig till han det är fantastiskt och det där som vi kan vittna om att vi har tid med Jesus och han är akkurat frälsaren tid akkurat synd att se och han kan göra det för dickon han inte att ha samband med dickon han inte att dicka frälsare som lusta han inte har samfälla med dickon och det är också som ivast så inte herren att göra dickon fri och är svär. Det är mest att huxa om att ofta så sätter folk en lika torfare spårningar så som man kanske törst. Jag får ju svär hända spårningen men det präckvar inte god inte till. Det är väldigt så är det bara en nöjd spårningar för att distrahera det från alla myndena. Du vet, det är det största pusselspel och det har att det är präckvarna för god tid. Så om en punkt kanske vi får inte passa så mest inte att allt pusselspel det sker det för det. Jag vill gå med som du säger Janne att det är att jag minns till hölderna att god han är till och han prickar sig själv och så lite tänker vi ivast och jag som lite prickar en pusselspel. Jag vill inte missa på själv ut hur jag. Jag också lyckas spyrja Arvid för det runt det av att gå så läs till Bibeln dagliga. Alltså vad är en daglig läsning för det? Så vi börjar vi på det lektionen det var mamma och moster med. Jag och mamma läste en kapitel om dagen samman. Så vi läste allt Nya testamentet och mesta parten av det som är samman. Men så började jag läsa själv. Det som jag gör nu i longri till det att jag läser en kapitel årtusnum som passar i datum här var en kapitel så det passar vi till datum mannen. Så jag läser som 3:20 och som 1:3 och som 103. Det är 3 psalmer som är damröda väl så jag faktiskt inte har lärt mig till återna. Och så vi så tar vi disse Arn för sång. Men så om dagen har vi så östen disse kronologiskt jag på. Vi hade det gott att säga att jag vet att börja läsa samma med mamma och jag också visste också det som är yngre börja läsa samma vi föräldrarna att jag kan göra det samma vi tar imorgon och jag vet inte vad det är mamma var det 8000 läs 8000 läs eller hur så var det läs hon mest eller hur så var det jag läs för mamma och då läs hon så för mig så är det så inte eller trötter men jag läs för mamma
Jag faktiskt ordentligt gott husgott och jag hade att till uppmuntra kan som har böden som du har läsa och Eisini till mer kanske är böden att attach upp och läsa vi föräldrarna och läsa hemma vi föräldrarna så det kan väl gå vänner för oss här och kanske sen lättare kommer jag om i höjden kapitel till det är ofta så tungt jag börjar vi och som är och jag vill att ni börjar till att vi också läsa en kapitel om kvällen röner det och jag hade till sin gå vänner att det är som per att man försöker en vän att läsa kapitel samman eller en söndag som familj att Hetta läsa samman. Jag hade ordentligt gott poäng som du säger och det ger så tror jag om man bara läser man behöver alltid att ganska med att läsa samman och läsa harstur ordentligt gott. Och jag hade det gott att börja. Och jag tänkte jag också visst det är också det som läser vi ganska brukar för några möjra att läsa eller folks egen broschyr så kanske täcka sig så man som Jan säger och läsa ordlösning och sånt ting till och sen så gå böcker och vi så också det kan också ska få pröva pressa citrona sen jag så det är när med det karantän så kan du kanske pröva det. Det hade det ordentligt gott och Eisini gott ega boost tajman kör gott andaliga då vi att bygga sig upp andaliga. En grund till ett inte öde att läsa ordlösning det är stort vers och i en vers ständer öde nek vitarna så det första som sån skott och kan säga wisdom i ordlösning och annars sånt man just nu öde att läsa Johannes evangeliet. Det är just nu ordentligt spännande det läser man nästan man läser på det nästan. Och det är ganska ordentligt gott att börja. Hvis jag hade också börja också när ganska ordentligt när det är hans evangeliet. Det är ordentligt gott att börja. Det är alltid ja. Och jag hörde annars en gång säga ordentligt viktigt så han älskar att läsa Jonas. Det är så som man känner runt skolan så ett långt söndagsskola så som till känna börja här och man kan alltid liksom stryka till av och så kommer man liksom kan man ta det nästa början nästa och hvis jag åker böcker för tvång så kan man alltid lägga den om och börja igen och Eisini så menar jag visst också år som det skilja till läge vi kan gott läsa vi och få sammanhang det är alltid onkel det man börjar läsa så är det så tungt till och år som man skiljer men det är läge och för det som äldre så kan det gott bruka språta han är ordentligt och jag också en spurning så snackar man läsa och gosse granska du några dagligt eller är det mest att du har några spurningar som du strys vi också det granska tar mest bara att man läser ega väl eller man sätter sig sin bättre in i ett vers kanske man läser några ega studio biblio eller man hittar någon video och så framvägs eller lyssnar på podcast eller det kan vara katte hur så granska du vill veta också. Sist när är vi really ahvar i truaver så det som jag faktiskt gör så det är att jag lust efter argumenten så ateiston och så är vi teacher som argumentet och röna skilja kvart och komma fram och så finna svar på argumentet och ofta så är det ganska ett bibelvers ganska ta vers som tar sig emot sig så själv och det som hjälpt mer än jag till att jag fann en bibel så på det program att Hetta här kan söka till så ensko här söka verser så kan det söka kosta center och uppruna mannen så det är att griskan eller hebreiska så ständer år för år för att det mesta alltså ta uppruna det året så omsätter längst och så utifrån att vi kan man söka som vad det mesta och så Jesus säger man inte någon och vad det mesta är så i bibeln så skiljer man alltid bättre verser. Fast nu hvis man har ganska många spurningar här man helt rätt på ut Moses och så hjälpte den ekvat så snart. Det hjälpte mer med den ekvat inte efter uppruna mannen som sätter ju längst så hade i skilten ek bättre så snart ekvat mesh tosa ju och sammanhängande verser på annat. Men så ta appen ut det. Telefonen brukte jag som det Blue Letter Bible. Och det är ju bruka den men jag kanske finns ett nytt program att helst som heter Logos. Så det är Logos Bible Software. Så det som är då något så att det är downloada alla böckerna nya att helst. Så istället för att ha nytt.
Och in i här kan man köpa böcker, men jag har inte sett något alltid gratis som jag brukar. Och det är den enska bibeln. Och så en från upprunaman hebreiskt och grekiskt arameskt. Och allt här orla som du säger och att det är också matter som man kan granska på sätta sig in i tingene. Och hvis jag akkurat inte huxar att det kanske huxar att det kan att granska några vers, så är det en bibelkommentar som är orla vi måla som det trycker men nämmer bruka. Han öter bibelkommentary till William MacDonald. Believers bibelkommentary till William MacDonald. Orla vi måla. Og så er det også en Emas bibelskøy, de har løydet til på Facebook. De har ordet nekv gå bibelskøy, her som man med landa kan granska Filippebravet. Og det har vi ganska flere for vi har brukt til hefte. Ordet vi med til også når man får duppen av versen og kommer ikke lete bedre, så det er også godt. Og så er det Jan snakker om troververjo, det kan også snakke om Ravi Zakaria. Han er også en som er går innenfor troververjo, men han fokuserar inte bara på svära spårningar, men han också öle evangelisk och han då öle väl också om att svära spårningar, men också minnas till Jesus och tasmanger det Golgata för ögon. Det är något annat som du kan svimma, va? Du vet då som least trouble eller vad tar man? Jag har this bösen så att en som heter J. Warner Wallace. Han så är detektiven. Han skriver en bok och han gör en YouTube-video. Han har en hemsida som heter reasonablefaith.org. Och han är väldigt känd i allt det. Han diskuterar så det är väldigt nek vi ateister. Och så är det också Lee Strobel. Han har skrivit en bok som heter Case for Christ. Han har skrivit en film om det. Det är hans liv och hur han kom till trygg. Så det är gott, så är det något till för personer som tycker för hitcha på visst det har sätta in i sitt ämne. Annars bara vi med det send spårningar in till oss. Hvis det har fler spårningar, vi vill gärna svära. Jan ser Eisini en av som man kan vimala, som vi bär faktiskt om ordet på tidigare. Han heter Ray Comfort. Han är också något efter han evangeliserar. Ja. Alltid han tog ordet. Han är en YouTube-kanal och det är alltså jag hade vet inte om det är så cool och han då så gott att göra fängande utskrifter och så att han bringar spårningar och intervjuar folk och allt är så cool. Så det är Living Waters av YouTube. Chesta och det är ordentligt cool. Annars jag bara tacka för att det var lusta vi i det. Jag och Janna sitter i studion kommer och Bodden kommer och vi tackar för att spårningar sitter sett in och vi med det kan ätla. Vill ändla be att det sända fler spårningar in. Trubbel spårningar, alla spårningar vi vill gärna tacka där och svara dem här i våra podcaster, prata podcast och det är för vanligt att slappa podcast vi pratar om tingene och ja, utifrån en bibelsk perspektiv. Men tack för att du lyssnade. Vi ses efter nästa torsdag.